Shalom vänner, profetisk uppdatering 31 maj 2024. Jag visar här en bild från min Facebook-sida med inom citation kristna som Joel Halldorf fylls lögnens bägare om kriget i Gaza snabbt. Kristen sionism eldar på konflikten i Gaza, skriver han. Netanyahu kallade Israels attack mot tältlägret i Rafah för ett tragiskt misstag. Joel Halldorf ser medmänskligheten bli krigets första offer. Mer går inte att läsa av den här artikeln och lika bra är det. Den gick att läsa på Expressen i onsdags morse, men ett par timmar senare när jag gick in gick den bara att läsa för prenumeranter. Tydligen hade Expressen glömt bort att låsa den innan. Med dagens medieutbud och alla digitala kanaler är det lätt att ta reda på direktinformation om man bara vill. Man kan ta reda på sanningen. Det vore bättre om Joel Halldorf tiger och är tyst. Att sprida Hamas-propaganda som detta är inte värdigt en civiliserad människa. För Hamas-propaganda är det som både media och många politiker sprider. Flera Halldorfare har ju irrat iväg på mysticismens och katolicismens ökenvägar. Så jag förväntar mig inte någon sund syn på Israel av dem, men ändå kan man tycka att de borde veta bättre. De kan veta bättre. Vi har läst om Peter Halldorfs senaste bok som både innehåller sakfel och vilseleder när det gäller Israel och kritiserar Israel till fördel för Israels fiender som är terrororganisationer. Först och främst, den som inte vill ta reda på sanningen lär aldrig förstå vad som händer. Och här kommer mycket av mänsklig intelligens på skam från denna hjärntvätt som pågår. Det hjälper tydligen inte med en hög intelligens om man nu råkar ha det. Om man har fått det. En bild säger mer än 1000 ord är ett talesätt. Och här är en sådan bild från Facebook som går runt där. Och jag har skrivit, skulle inte Israel och IDF göra allt för att rädda dem? Varför är världen tyst om gisslan? Kalla hjärtan? Inte ens minsta lilla medmänsklighet? Förståelse? Ofattbart är det faktiskt med alla som är likgiltiga och tiger om gisslan. De är långt över 100 och däribland finns spädbarn. Många av gisslan är redan mördade av Hamas. Ingen sund, normal människa kan någonsin försvara nazist-Hamas eller lögnsekten pro-palestinier. Då ska man tiga och ta reda på sanningen innan man uttalar sig. Nu är jag väldigt skarp och jag menar vartenda ord jag säger. För Hamas lögner sprids via media i en ond och sjuk värld. En Facebook-vän skrev ungefär så här. Varför öppnar inte egyptierna sina hjärtan och släpper in Gaza-invånarna över gränsen? Det här är en Israelvän som ställer den här frågan. Så att det är inget emot den personen utan det är en fråga som man kan undra. Och det var fritt att svara så jag skrev följande. Egypten vill inte ha de så kallade palestinierna eftersom de bara ställer till problem. Detsamma gäller en del andra arabländer, liksom då Egypten. De vill inte heller ha in en massa terrorister. Hamas kommer från muslimska brödraskapet som numera är förbjudna i Egypten. Israel tvingas bekämpa nazist-Hamas och världen vänder ryggen till. Vi står 100% med Israel och förkastar medias Hamas-propaganda och lögner. Det är mycket lätt att förstå varför Egypten stänger dörren när man vet bakgrund och nuvarande situation. Tyvärr har det ju, kan jag ju lägga till där att tyvärr har det ju avslöjats här, IDF har ju avslöjat tunnlar som Hamas har byggt in i Egypten där man har smugglat in vapen. Och hur mycket Egyptens regering och styrande känner till detta, det vet jag inte. Det kan man alltid önska att de inte gör.
Vi vet inte hur illa det är där. Det är som om media har lyckats masspåverka eller hjärntvätta väldigt många emot Israel. Därför att ingen talar om israeliska gisslan, bara om citat barnen i Gaza. Och här sprider man Hamas lögner via media. Och när sanningen kommer fram, då bryr man sig inte ens om att rätta till det. Och om man gör det så är det långt efter och då är det redan för sent. För lögnen har fått fäste. I alla som följer faktabaserade nyheter och information och rapporteringar från Gaza och Israel. Vi vet att de är chockade. Israel är chockat över reaktionen i världen. De förväntar sig stöd och hjälp emot terrorism och ondska. Men istället möter de judehat, Israels hat, förakt och hot. Antisemitism över hela världen. Och nu vill jag rikta mig till alla som tror på mainstream medias rapportering och lite av det har jag svarat sådana. SVT säger själva att de får information från terroristorganisationen Hamas. Hamas ljuger hela tiden. Terrorister och nazister, de klarar inte av att stå för sanningen. Jag lägger ut information för att berätta sanningen om hur Israel handlar. Och det finns gott om material och video direkt från IDF, Israel och Gaza. För att få veta exakt hur IDF agerar. Och vi har dessutom direktkontakter i Israel. Jag vill ta fram en bild här. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Det här är från Telegram för ett tag sedan. Det senaste som har skett i Rafah i Gaza. Och antingen var det Amir Safati eller någon av de andra som har direkt information från IDF. Fakta om IDFs strejk i Rafah. IDF riktade in sig på 2 seniora Hamas-terrorister som de hade spårat genom flygövervakning till en Hamas-anläggning i Rafah. IDF bekräftade att inga kvinnor eller barn befann sig i området innan de slog till. Strejken ägde rum mer än 1 mil, 1,7 kilometer, utanför Al-Mawasi, utsedda humanitära zon och mer än 180 meter från skyddsrum som fattade eld. Anfallet utfördes med stridsspetsar på 17 kilo, den minsta ammunition som IDF-jetplan kan använda. IDF-ammunitionen ensam kunde inte ha antänt en så stor eld. IDF fortsätter att undersöka orsaken till branden, inklusive möjligheten att Hamas hade förvarat vapen i området som IDF inte kände till och som exploderade på grund av strejken, eller tillslaget. Slutcitat där. Det finns de då som inte förstår situationen, som är okunniga om det som händer i Mellanöstern, som tycker då att vi är enkelspåriga, att det alltid finns 2 sidor och så vidare. Jag har svarat så här, några delvis då, jag tar inte upp allt. Detta krig är svartvitt. Israel strider emot terrorister som ska slutföra det Hitler började, enligt dem själva. Jag har bott i Israel och jag känner väl till den israeliska mentaliteten. Alla mina vänner har varit i armén. Alla som har vänner i Israel har vänner som har varit i armén. Därför att Israel är på grund av all den terrorism och terroristorganisationer som de är omgivna av, är de tvingade att ha obligatorisk militärtjänst. 3 år för killar, 2 år för tjejer. Och sen är man, jag tror att det är 1 månad varje år, upp till en viss ålder som jag faktiskt inte kommer ihåg, för jag bodde ju där på 80-talet och det är väl inget som jag har direkt tänkt på. Men det är högt upp i åldern som man är reservist i armén. Och jag har vänner som har varit i Gaza. Jag vet vad de har varit med om.
Och det finns inte en enda Israel som vill skada ett barn. Jag vet det. Och vi som känner Israel, vi vet det. Och jag vill säga och stryka under, vi som har bott i Israel i många år, vi vet och vi känner Israel väldigt mycket bättre än alla er som kanske aldrig har varit där ens, eller som har varit där en kort semester, eller hur det nu kan vara. Och då talar jag inte till Israelvänner utan till övriga. För jag säger sanningen, Israel dödar aldrig barn medvetet. IDF dödar aldrig barn medvetet. Det är lögn i så fall. Tyvärr har ofta lögnerna redan spridits när sanningen kommer fram, som jag sa tidigare. Israel gör allt för att inte skada civila och barn. Det är Hamas som är skyldiga till krigsbrott efter krigsbrott när de skjuter missiler mot Israel från sjukhus, från skolor, moskéer, flyktingläger och så vidare. Varje armé i hela världen, varje försvarsarmé som IDF är, Israel Defense Force, Israels försvarsmakt, har rätt att besvara sådant. Ändå gör IDF allt för att inte skada civila. De vet ju hur Hamas och dessa nazistterrorister fungerar, som använder oskyldiga medborgare som mänskliga sköldar. Om det inte vore för att IDF hela tiden måste evakuera, varna, vädja till befolkningen att flytta till säkerhetszonerna, då hade Israel säkerligen kunnat få slut på terrororganisationen Hamas för länge sedan. Så är det. Det som dröjer och det som tar tid, det är att IDF måste ta hänsyn, vill ta hänsyn till att göra så lite som möjligt åverkan på civila. Och för alla som sväljer Hamas lögner via media vill jag skicka den här hälsningen. Om SVT bytte sida och började kritisera Ukraina och tala för Putin, ja, då skulle många svenskar vara för Putin efter några månader. Eller skulle jag ha skrivit efter en månad. Hur lättpåverkad får man vara? Om man bara sväljer SVT och inte vet någonting om den historiska bilden, om den nuvarande bilden och vad som pågår, det är skandal alltså. Det är lågt. Det är dåligt. Jag skrev på min Facebook-sida: se upp med Hamas-propagandan och judehatet, Israelhatet. Det är djävulska makter bakom. Samma makter som Hitler och nazismen på 1930- och 40-talet. Vanliga medborgare förvandlades till mördare. När förövarna, Hamas och dess allierade, även många vanliga Gazabor, vanliga inom citation, försvaras emot offren som är israelerna, de utsatta, de attackerade, då förstår vi att det är något mycket värre än bara propaganda. När skulden läggs på dem som gör allt för att inte skada civila, men motarbetas och förtalas av media till fördel för de skyldiga, då förstår vi att det här är mer än bara propaganda och åsiktsskiljaktigheter. Detta är mycket, mycket värre. Det finns ett uttryck i Bibeln som vi kan läsa om: när syndens mått är fullt. Kanske är det så att många terrorister har fyllt sina synders mått. Jag vet inte, bara Gud vet. Första Mosebok 15 och vers 16, där läser vi: i fjärde släktledet skall de återvända hit. Israelerna skulle bo i Egypten i 400 år. De skulle också bli utsatta för slaveri, slavarbete och sen få återvända. Men först därför att, säger Gud sen, ty ännu har inte amoréerna fyllt sina synders mått.
Här gav alltså Gud många år, många generationer chans att ändra sig. Men istället för att vända om, istället för att ångra det man innerst inne vet, för Gud har gett alla ett samvete, och innerst inne någonstans vet man vad som är lögn, men man väljer och älskar lögnen mer än sanningen. Och då, när man går på den vägen, då håller man på att fylla sina synders mått. Och Paulus skrev liknande till församlingen i Thessalonika om de judar som försökte hindra evangeliet att komma ut till hedningarna. Och detsamma hade ju skett från egna judiska landsmän i Judeen och i Jerusalem mot den judiska församlingen och mot de judiska församlingarna som vi läser om i Nya testamentet. Och jag läser från första Thessalonikerbrevet 2 och vers 15. Det behagar inte Gud och är fiender till alla människor, eftersom de hindrar oss att predika för hedningarna så att dessa blir frälsta. Så fyller de ständigt sina synders mått, men vredesdomen skall komma över dem till slut. Det här är vad som gäller alla som går den vägen. Därför är det också väldigt allvarligt om man förbannar det Gud försöker att förbanna det Gud har välsignat. För det låter Gud faktiskt falla över eget huvud. Och då kan vi bäva över det som händer i vårt land. Och be till Gud om nåd. Men tack och lov så finns det också här ett folk som välsignar Israel. Och ber för Israel och förstår Israels situation. Och det kan även vara de som inte är kristna och inte ser det i Bibelns ljus som vi som är kristna som gör. Och vet att det här är en andlig strid ytterst. Och det här är ett hat emot Bibelns Gud. Ett hat emot himlens Gud och Guds plan med Israel. Men det finns ju andra. Det finns ju både ateister och vad man än kallar sig. Som förstår vad som pågår och vad som händer. Och som står upp för Israel. Och då menar jag att även då på ett sätt välsignar man Israel. Man talar gott om Israel. Man förstår Israels utsatta situation. Så finns det då kristna som har blivit lärda att alla synder väger lika, synd som synd. Det beror på vad man menar. Jag vill säga att det inte är sant och inte bibliskt. Vi är alla syndare. Det säger Bibeln tydligt och klart. Ingen är syndfri utom Jesus. Ingen annan. Inte Jesu mor Maria. Bibeln säger, gör klart väldigt tydligt att även Maria var en syndare, precis som vi alla är. Ingen är syndfri, ingen är felfri, utom Jesus, Guds son. Och med det sagt har vi alla ett ansvar för vad vi säger och gör. Alla ska stå till svars. Men medveten ondska som nu görs emot Israel, det kommer Gud att döma därefter. Om en jordisk domstol dömer rättvist utifrån gärningen, hur mycket mer ska inte Gud då döma rättvist utifrån våra ord och gärningar? Hamas-terrorister är onda människor. Och de ska inte jämställas, anser jag, med så att säga vanliga medborgare som sköter sig. Ingen blir frälst av ett vanligt schysst liv som man ofta tycker då att man gör så gott man kan. Det blir vi inte frälst av, för ingen blir frälst av gärningar. Hur många goda gärningar vi än försöker göra. Det kan inte frälsa någon. Det kan bara Jesu offer på Golgata, hans död och uppståndelse, eftersom han var syndfri och bar våra synder. Tog vårt straff på sig. Vi blir bara frälsta genom tron på honom. Men alla har ett ansvar hur man lever. Och där är det en skillnad, menar jag. För Gud kommer naturligtvis inte att döma en vanlig Svensson, om man nu får uttrycka sig så, som har levt ett vanligt liv och skött sig rent mänskligt sett. Som han dömer Hitler, som är en
var en massmördare. Självklart är det skillnad. Här måste vi hålla isär begreppen. Det är väldigt viktigt. Jesus sa så här i Matteus 12 från vers 33. Om ni förutsätter att trädet är bra så är frukten bra. Eller att trädet är dåligt så är frukten dålig. Ty av frukten känner man trädet. Huggormsyngel. Hur skulle ni som är onda kunna tala något gott? Vad hjärtat är fullt av, det talar munnen. Och när Jesus säger huggormsyngel, då vet vi att då menar han djävulens barn. Ormen, den gamla ormen, Satan eller djävulen. Huggormsyngel, det är ju som att säga djävulens barn. Det är för att det är djävulen som de var påverkade av och inspirerade av. En god människa tar ur sitt goda förråd fram det som är gott. Och en ond människa tar ur sitt onda förråd fram det som är ont. Men jag säger er att för varje onyttigt ord som människor talar skall det stå till svars på domens dag. Efter dina ord skall du frias och efter dina ord skall du fällas. Och här finns alltså ett syndens mått som en del människor lyckas fylla. Som de folken som Gud jagade bort och stred för sitt folk därför att det var Guds land. Och Gud hade bestämt att hans folk skulle ha detta land som vi kallar Israel. Men Gud tillät inte att de fick strida mot de här hednafolken, 7 folken som bodde då i landet. Förrän de hade fyllt sina syndersmått. Amorerna var ett folk, men i den versen så syftar det på alla de hednafolken. Kallas här amorer. Och vi ska läsa lite mer i det sammanhanget här för att se vad Gud säger till Abraham som det var då. Första Mosebok 15 och vers 13. Och Herren sa till Abraham: det ska du veta, att dina efterkommande ska bo som främlingar i ett land som inte är deras. Där ska de bli slavar och man ska förtrycka dem i 400 år. Men det folk som gör dem till slavar ska jag döma. Det var Egypten det, med Egyptens plågor. Sedan skall de dra ut med stora ägodelar, men du själv ska gå till dina fäder i frid och bli begravd vid hög ålder. I 4:e släktledet skall de återvända hit, ty ännu har inte amorerna fyllt sina synders mått. När solen hade gått ner och det blivit alldeles mörkt syntes en rykande ugn med en brinnande fackla som for fram mellan köttstyckena. På den dagen slöt Herren ett förbund med Abraham och sa: åt dina efterkommande ska jag ge detta land, från Egyptens flod ända till den stora floden, floden Eufrat. Keniternas, kenisiternas, kadmoneernas, hetiternas, perisernas, rafaernas, amoreernas, kananéernas, girgasernas och jebusiternas land. Så Gud gav alltså många generationer chans att ändra sig. Och här var det inte bara 7 folk som räknades upp utan ännu fler. Jag vill läsa här att mellan styckena syntes en rykande ugn med en brinnande fackla, eller flammande låga står det i den äldre översättningen, bibelöversättningen. Och det här innebar alltså att Abraham, som skulle ha gått mellan styckena, man delade ett offer och så gick man mellan styckena när man slöt ett sånt här förbund. Men istället var denna brinnande fackla eller flammande låga som gick mellan styckena en bild på Messias som går in i vårt ställe och slöt förbund med Fadern, ett fullkomligt och evigt förbund som ingen människa klarade av förutom honom, sonen, Guds son. Och därför står det i andra Korinthierbrevet 5 och från vers 19: ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv.
Han tillräknade inte människorna deras överträdelser och han har anförtrott oss försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och kristne vägnar, låt försona er med Gud. Och försoningen, det handlar om att Jesus har gjort allt färdigt. Att tas emot som en gåva, frälsningen, Guds förlåtelse, få ett nytt liv. Och det gäller oss alla. Guds ord står ju långt över människans ord. Gud är allting skapare. Han har bestämt hur allt ska fungera. Och han sa själv när han hade skapat att det var mycket gott. Allt var i perfekt balans och harmoni innan synden kom in. Alltså människans uppror mot Gud. Och en del människor föraktar det goda och det fullkomliga, som man kan höra kommentarer ibland, därför att man älskar synden och mörkret mer än ljuset och Guds kärlek. Kanske är det bara en ursäkt för i slutändan vill alla till det man kallar himmel eller himlen, fast på sina egna villkor och fantasier. Bibeln säger att vägen är smal, men den är meningsfull och den leder till det eviga målet, det himmelska målet. Och vägen är Jesus. Jag är vägen, sanningen och livet, säger Jesus. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och det finns bara en väg till målet. Det är att böja sig, överlåta sitt liv till Gud och ta emot frälsningens gåva Jesus, Kristus eller Messias. Och sen låta Guds vilja ske. Och låta Gud leda vår livsväg. Det svåraste av allt kan vara att förlåta andra från hjärtat. Ibland till och med omöjligt. Och bara möjligt med Guds hjälp. Förlåtelsen är viktig så att vi inte blir bittra i våra hjärtan. Här har vi en hel del att lära av förföljda kristna i Kina och andra länder, liksom av de messianska judarna i Israel. Att förlåta en sak, med det pågående kriget och terrorn mot Israel måste vi samtidigt kunna tala om sanningsenligt. Vi ska inte tro att det är ödmjukhet att förringa eller ursäkta ondskan. Det är falsk ödmjukhet. Bibeln är väldigt tydlig och klar över vad som är gott och vad som är ont. Och Hamas-terrorister, de håller på att fylla sina synders mått. Om de inte vänder om och slutar med denna ondskan, då återstår bara Guds dom. Så det gäller att välja mellan Guds nåd eller Guds dom. Här kommer nu en video med Erik Stackelbäck. Den heter Israels episka andliga kamp mot radikal islam och extremvänster. Jag citerar: i det här exklusiva klippet från TBN Stackelbäck Tonight Show ansluter sig Utrikesdepartementets tidigare toppsändebud för bekämpning av antisemitism, Elan Carr tror jag uttalas, till pastor Dumisan i Washington för att bryta ner den massiva andliga strid som Israel för närvarande står inför. Kan Israel och den judisk-kristna civilisationen överleva attacken från radikal islam och den extrema politiska vänstern? Och vad är den onda andliga kraften som driver den anti-israeliska besattheten? Ja, det får vi höra om i den här videon. Och med det önskar jag er Guds välsignelse. Om du inte är försonad med Gud, låt dig försonas med Gud. Det vill vi uppmuntra till. Ta emot Jesus, Guds son, i ditt liv. Ta emot hans frälsning och hans förlåtelse. Och så önskar jag Shabbat, Shalom. Det är ju fredag idag, ja. Welcome to Stackelbeck Tonight. I'm Eric Stackelbeck, and this is the most perilous time for Israel since it was reborn as a nation in 1948. From global courts to diplomatic decrees,
to an Iranian-backed terror onslaught, it seems the world's one and only Jewish state is being targeted from all sides. And that's in the past week alone. Just when you thought things couldn't get any more insane, along comes a familiar, unfriendly face to pour more gasoline on the fire. Recep Tayyip Erdogan. He's president of a NATO member nation that boasts the second largest military in that alliance, behind only the United States. And yet, Erdogan is giving the Iranian regime a run for its money when it comes to unhinged anti-Israel rhetoric. On Wednesday, he called Israel, quote, a threat to all humanity, and called on the entire Islamic world to unite against the Jewish state. He then went on to slam Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu as a maniac, a psychopath, and a blood-feeding vampire. Again, these remarks were made by the leader of a NATO member nation, Turkey. Yet I have not heard one Western leader condemn this vicious outburst at a time when anti-Semitism is at levels unseen since World War II. And when Israel is fighting a war for its very existence, you think the President of the United States, the Prime Minister of Great Britain, the President of France, someone would stand up, speak out, and hold Erdogan accountable for this open incitement against Israel. Instead, nothing. And the UN? They're too busy condemning Israel to be concerned with the anti-Israel forces like Erdogan that are becoming increasingly active and dangerous. Folks, Israel could use a few good friends right now. Here's the good news. The God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, still sits on the throne, and when it comes to his land and his people, he neither slumbers nor sleeps. Secondly, Israel does indeed have many great friends, especially right here in the United States, and we're joined by two of them today. Ilan Carr is the CEO of the Israeli-American Council. He also served as the State Department's special envoy for monitoring and combating anti-Semitism under President Trump. And Pastor Dumasani Washington is the founder and CEO of the Institute for Black Solidarity with Israel. They'll break down the state of play in Israel today and why now is the time for Christians to stand up and speak out. We are here with our very special all-star Israel panel, Ilan Carr, Dumasani Washington. Gentlemen, welcome. Ilan, I want to start with you. We've got a lot to unpack, guys. But Ilan, I want to start with you. And a good place to start, maybe a bad place, would be with Recep Erdogan. Look, I haven't seen rhetoric like this side of the Iranian regime, and he's a NATO member. Ilan, it seems like his regime is becoming a vanguard of global anti-Semitism. How do you see it? Well, there's no question, Eric. It's good to be with you, and it's good to be with my friend, Pastor Dumasani Washington. No question. And look, this is what happens when American deterrence is attenuated. We can't keep in line those who threaten our values and those who threaten our allies. Keep in mind that President Erdogan represents, together with Qatar, an axis of the Muslim Brotherhood in the world, which is a threat to Israel, certainly, but also a threat to America and a threat to our friends in the Gulf. I mean, our Arab allies in the Gulf are as afraid of this stuff as anyone else. And then you've got the Shia radicals, led, of course, by the Islamic Republic of Iran, a threat to world peace. It is absolutely essential that Israel prevail. And for Israel to prevail, the United States has to double down on those core American values and stand with our allies against this global evil. Yeah, Ilan, great point about the Muslim Brotherhood, which, by the way, look, Hamas is the self-described Palestinian branch of the Muslim Brotherhood. For sure. And Dumasani, speaking of which, look, we have obviously Erdogan, NATO member nation, and Europe, obviously a crucial part of that alliance. Yet we have European leaders this week, Norway, Spain, Ireland, declaring or unilaterally declaring, recognizing a Palestinian state. It seems rather tone-deaf right now for the West to essentially throw Israel under the bus when we're facing a shared enemy in that Iranian axis. As has been said by many, Eric, for October the 7th to play out and us still dealing with that aftermath, and now the Palestinians be rewarded with a state, at least in the minds of some of these nations, as you just mentioned,
is an evil on top of evil, right? Not only is there not a thorough condemning, not only is there not a demanding of the hostages being released that are still being held in Gaza, they're rewarding Hamas with a state. It's just beyond dangerous about what's going on right now. Yeah, and by the way, not just Hamas. Look, we have Hezbollah in southern Lebanon, Dumasani, and we have this Iranian axis on the march. Yes. Do you see the posture of the West towards this gathering threat is a bit weak overall? It is very clear that Israel's enemies are gaining strength and momentum based largely in part on the fact that the United States is hands-off in that sense, right? And some people get confused by that. They'll hear some of the positive statements that will come out of the administration when it comes to Israel's defense. But unfortunately, on the ground, we are seeing Hezbollah in the north. I was just with an IDF soldier the other day at an event we had in New York, and he was saying how they're obviously operating in Gaza, and there's already the talk about what's going on in Lebanon, right? And so Israel, as you've said, my friend, the ring of fire, right? That fire is only intensifying, and we can see it's because, in large part, they see that America, its administration, is not really engaged as it should be. But we've got this perception, and as you mentioned, Dumasani, the Biden administration says, look, there's no daylight. But Ilan, it seems that in the region especially, even among our Sunni Arab allies, there's a perception of daylight, of some distance between the U.S. and Israel right now. Why is that so dangerous, not only for Israel, but for America? Well, it's dangerous for America, Eric, because when we don't stand with our allies against what is, without question, an unadulterated evil, we weaken the march of godliness in our world. We weaken Western civilization. And ultimately, we make Americans less safe right here at home. And so it's absolutely critical that when you're talking about terrorism, my goodness, look, we suffered 9/11. And Hezbollah, you mentioned Hezbollah, one of the most dangerous terrorist forces in the world. We need to stand with our allies unequivocally. We need to give them whatever they need to prevail in this war. And that war is not only against Hamas in the south, but the northern border of Israel is a hot war zone with Hezbollah regularly shooting, firing anti-tank rockets, and there's drone infiltration into northern Israel. People being killed, Israelis being killed, and some 60,000 at least Israelis evacuated from their homes in the north. Think about that. The entire northern part of Israel evacuated. People are displaced, refugees in the Jewish homeland, Jewish refugees who are staying in hotels and on couches in other people's houses. Same with the southern Israel. It's intolerable, it's immoral, and the United States has to stand 100% with Israel because no country on earth can be expected to withstand that kind of warfare against its citizens. Dumasani, the International Criminal Court, ICC for short. Now, last week they announced, and this is a global court, they announced that they are seeking an arrest warrant for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Israel's Defense Minister Yoav Gallant. And yet, the supreme leader of Iran, the leader of North Korea, the list goes on, Xi Jinping in China, no arrest warrants for them. What were your thoughts when you saw that? And how troubling is that? This is a global court, a global body, really coming at Israel in an unprecedented way. Once again, Eric, the same thing. It is Israel's enemies, even the ICC, being emboldened by an America that is not standing with Israel. One of the first things that came to my mind when I saw that, go back 3 or 4 years ago, Ilhan Omar was challenging President Biden at that time, earlier in his administration, to sanction Israel being dragged before the ICC, right? Our organization wrote pieces about it, people writing pieces about it. Fast forward to now, it's happening, right? They're actually issuing arrest warrants. We see that direct connection. Why are they feeling so emboldened to slander Israel, to, like you said, call for Netanyahu to be arrested? You have slaughtering happened in Sudan, slaughtering happened in Nigeria. We're not going to talk about that, right? We're going to actually come against the leader of a democratic Israel that's fighting an existential war as if they started the war and all of those things. So it's amazing what's going on there. Ilan, great point. I don't want to say Israel were the victims on October 7th because Israelis are anything but victims, including the IDF, of course. But look, Ilan, Israel was attacked on October 7th and on October 8th by Hezbollah, by the way. Yet Israel is being painted as the aggressor. It really seems to me to be a world upside down. It's a world morally upside down, which is why your moral clarity is so important. But we have to be morally clear. The United States has to lead. Let me give you one example. You just talked about this ICC decision to go after Israeli leaders. Imagine that, a democracy.
Well, I call on President Biden to rescind his executive order from 2 years ago. That executive order prevents the United States from sanctioning the ICC when it drags our allies into criminal prosecution, but also when it drags Americans. When it drags Americans into criminal prosecution. We had an executive order on the books that could sanction the ICC. President Biden withdrew that through another executive order. So I call upon him to do the right thing. His rhetoric was great. He condemned the ICC. Now let's give it teeth and let's start sanctioning them. Elon, I think that's the key, turning the words into action. Teeth, give it teeth. Great point there. You both have done such great work on the rise of anti-Semitism. I think we see it manifested at the ICC, by the way, but you've done such great work on the rise of anti-Semitism. Both of you, what has been your reaction? And Dumasani, we'll start with you, then you, Elon, to what's unfolded, the visceral gut reaction I've had to what's unfolded on American college campuses and in American cities and European cities as well since October 7th. To me, we've crossed a threshold here, and we were talking during the break, guys. It's a spiritual battle. This is evil on the march, it seems. Yes, that's what makes it sometimes so difficult for some to identify, Eric. You obviously have the political things that are going on, the propaganda, but there's a spiritual root to what's actually happening, right? So you have students, and some of them people know aren't actually students, they're just agitators on those campuses, right? But from the West Coast, from UCLA to NYU, right? You have not just this rabid support for Hamas, but hatred for Jews. Jews are being attacked, targeted on those campuses like it's 1950 Selma, Alabama. You can't access certain parts of the school. It's amazing what's going on, and the people who have been deceived spiritually into thinking that somehow they're fighting a just cause or fighting against injustice. They're doing the exact opposite of what they think they're doing. So true. And Elon, you were the government's point man under the Trump administration on combating anti-Semitism. No one knows the world's oldest hatred, sadly, better than you do. We're seeing something, a wave here that we haven't seen really since the 1930s, it seems, since World War II. It's that bad. Well, there's a war against the Jews, a kinetic war in the Middle East against the Jewish state, but a war right here at home as well, in the most important places where we educate our kids, in our schools, on our campuses, institutions. Ivy League. Correct, the most institutions to which we entrust, right? Our most precious assets, our children. Future leaders. The future leaders of America. And there's a war against the very legitimacy and place in America for the Jewish people. This makes very clear what we've said all along. Hatred of the Jewish state is hatred of the Jewish people. Anti-Zionism is anti-Semitism. Secretary of State Mike Pompeo made that point, announced it publicly at an AIPAC policy conference. That's the case. Jew hatred is Jew hatred. We have to fight it everywhere. When it's directed against Israel, when it's directed against kids in school or on campus, and in world bodies, when world bodies, as you mentioned, attempt to deny one country in the world, only one, the right to defend itself against genocidal killers. Only one country doesn't have that right. That's the Jewish state. It's outrageous, and we need to put a stop to it. Yes, evil is on the march, and yet there is good. There's good at this table right now with this panel, no doubt, and moral clarity. And we're seeing the Israeli-American Council, Elon, your organization, leading counter-protests at American universities. Tell us more about that. From coast to coast, from UCLA to MIT, also Columbia, and everywhere in between, we've turned out thousands upon thousands of good patriotic Americans. And patriotism is the key because the other side hates America too. Let's remember, it's not only hatred of Jews, it's hatred of America. Patriotic Americans, Jews and Christians, have turned out by the thousands. And we're so proud at IAC to have led this across the country. And what one student at UCLA, another at Columbia, and professors have told me, we so desperately needed these rallies because solidarity, it's a hug. It shows we're with you. We love you. You're not alone. Don't think you're alone. Because the fact of the matter is, most Americans are decent, good, God-fearing people, and they're looking at this on campuses and they're disgusted. They're revolted by this. And you know what? This is a time for us to take our campuses back, to take our streets back, and to turn this whole conflict around. Yeah, shifting gears real quick, I want to return to that point, Elon, with you, Dumasani, in a second. I mentioned before the break Iran's nuclear program. I didn't want to forget about that before we wrap tonight. That issue continues to loom large, gentlemen. We're talking Hamas, Hezbollah, but
The IAEA, the International Atomic Energy Agency, said just this week that Iran continues to enrich very dangerous levels of uranium. Ilan, you worked obviously high levels in the U.S. government under the Trump administration. How concerned should we be about Iran's? We're talking about anti-Semitism. Iran is the main hub in the world, that regime, and potentially having weapons which could destroy the world's one and only Jewish state. We should not be able to sleep at night. And that's not hyperbole. Could you imagine? I mean, look, we see what's happening in the world. We see what Iran is doing today with its proxies and direct attack on Israel. Now, just imagine that crazy genocidal regime with nuclear weapons capabilities. Could you imagine? By the way, it's not only Israel. We have an Iranian proxy, the Houthis, shooting at U.S. naval vessels. U.S. naval vessels they're shooting at. Can you imagine how emboldened this axis of evil would be if there are nuclear weapons involved? It must not happen. The United States needs to do everything possible, including military action, to prevent the Iranian Republic of Iran from going nuclear. Amen. And Ilan, look, Israel is the first line of defense for Western civilization. It's never been more clear. And by the way, gentlemen, the Israeli Mossad just said this morning that Iran is working with criminal gangs in Europe to target Israeli embassies. So we see the reach of Iran again beyond just the Middle East and into the West, into Europe, into the United States. Dumasani, I want to dig a little bit more into the spiritual root of all this. And it seems to me to be an absolute obsession for the Iranian regime, for Hamas, for Hezbollah. They don't stop. They continue with just this absolute demonic obsession with Israel. Israel is the size of the state of New Jersey. The Jewish people make up less than 1% of the world's total population, and yet Israel is targeted with just an incredible, unholy obsession. Can you talk more about the motivations behind this? What's amazing is that the scriptures bear all of this out. We just had a meeting with our pastors. We do it once a month, kind of a Zoom call with them. And among the scriptures we talked about, gentlemen, was Psalm 83, right? In which the psalmist is asking for God's help, because not only are the enemies coming after Israel because they want to come after God, he makes that direct correlation. They hate you, so they hate us, right? So then he says they've formed a confederacy. They've come together. They've actually, he's talking about where there's, here you have the Sunnis and the Shia, right? You have these different groups that are religiously opposed to each other, but they agree on hating Israel, right? And so we recognize that that is a spiritual root. So now we see these different groups who, again, don't like each other, would war against each other if Israel weren't in the middle, right? But Israel's in the middle, and they're actually being driven by that, as our Jewish friends would say, the spirit of Amalek, right? This hatred of Israel, the destruction of the Jewish people, and the people who think that it's some sort of, and I'll say this last thing, Eric, here in the States, and we're watching this bitter divide, even unfortunately some who consider themselves conservative Christians, who are also jumping on the anti-Israel bandwagon, not realizing that they're being part of that same group spiritually that's coming against Israel for nothing justified, right? And if they're talking about the war in Gaza, they too will ignore what Hamas did and focus on Israel and Jews. It's amazing. It's spiritually that's what's being driven, and people have to realize that first and foremost. Yeah, and Ilan, you know this so well. We have about 40 seconds left. Look, the one force that seems to unite the radical neo-Nazi right, the far left, and radical Islam is hatred of Jews. That's exactly right. And that's because, like the scriptures say with Amalek, the ultimate anti-Semite, Amalek does not fear God. That's what it says about Amalek. Throughout history, humanity's chief manifestation of ungodliness and evil has been Jew hatred. And that's why this fight is not only about protecting Jews or protecting the Jewish state, it's about protecting our civilization. It's about ensuring decency. So for those who say, well, I care about the human condition, you care about the human condition, fight anti-Semitism. You want to elevate humanity, fight this evil of Jew hatred that not only leaves Jews in ruin, but leaves entire continents in ruin. We can't let that happen today, and that's why we've got to fight this axis of evil around the world. Dumasani, some quick final thoughts on how Israel's fight is all of our fight. Again, you said the front line. I've heard our Jewish friends say the canary in the coal mine. All of those things are true, right? So what we see being targeted in terms of our Jewish brothers and sisters will eventually come for everyone, right? And what has happened, our organization has been a part of what's called the African Jewish Alliance, and it is a group of African nationals as well as Israeli Jews and American Jews who have the shared experiences of radicalism, how they've devastated their communities, right? We say often in that organization that
And October 7th sadly happens every week in Sudan, happens every week in Nigeria, right? They've come together to bring awareness to that, to our government here, the most powerful government, obviously, the United States, but around the world as well, so that we can let people know Boko Haram is Hamas, is ISIS, is Hezbollah, is Al-Shabaab, that radical mindset, which is killing Christians, Jews, and Muslims. We're saying many Muslims are losing their lives who are not aligned with that radical ideology. So when people know they can be a part of that as well. Yeah, Eli.